Känns lite mer spelanpassat än N-Gage får jag ändå säga. Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och kollar ni på Facebook där vi gjorde en livesändning så har ni nog redan sett att vi har ROG Phone, alla dess tillbehör här på plats. Under livesändningen så stökar jag mig igenom alla tillbehör väldigt snabbt, men idag så tänkte vi kika lite närmare på telefonen och framförallt testa hur det är att spela med den. Och det är alltså den här jag pratar om, ROG Phone, som är Asus stora satsning på spelmobiler. Och det här är en riktig flaggskeppsmobil som framförallt utmärker sig genom skärmen. Det är en 90 Hz, 1 millisekund AMOLED-skärm, 6 tum stor och har full HD-upplösning. Och som ni antagligen inte ser på bild så är det otroligt mjuka scrollningar, så otroligt rapp och fin att använda. Lite kul att notera bara, den här är inställd på engelska, vi är inne på inet.se. Och här är det Brutal Game Car, har de översatt brutal spelmobil. Bil, car. Bra translate. Fronten skvallrar inte så mycket om att det är en spelmobil, men tar man och öppnar den och kikar här så ser man att de har lite mer gaminganpassade menyer. Men det går att stänga av med ett knapptryck. De har en liten Game Center här. Och här kan man dels se temperaturen på processor, GPU. Vi ser även hur mycket minne och hur mycket lagring vi använder. Så just nu använder vi 4,1 GB av våra 8 och 25,48 av våra 512 GB i lagring. Men med spelläget aktiverat så kan vi till exempel sätta på RGB. Vi kan också styra fläkthastigheten. Det ingår nämligen en separat fläkt som man sätter på baksidan för att den här mobilen är nämligen överklockad. Och för att kunna bibehålla den här överklockningen så har man då en aktiv fläkt som man kan sätta på om man vill. Men med Game Mode avstängt så ser menyerna genast lite mer lågmälda ut och kanske något för dig som inte vill att det ska skrika gaming. Baksidan ser däremot lite mer gamingaktig ut. Vi har högblankt glas här och så har vi en separat panel som har 2 stycken små hål här för fläktar. Och de har någon kopparliknande perforering som gör att man då kan släppa in mer luft. Vi har även en fingeravtrycksläsare och dubbla kameror. Och det är alltså ROG-loggan här på baksidan som är den RGB man styr inifrån Game Center. Men när du vill pressa din Snapdragon 845 till max så kan du då sätta på den här fläkten. Och det är bara enkelt, den har USB-C även på undersidan. Trycker du in den, fäster den så. Fiffiga med den här fläkten är att den tar in luft här och skjuter ut det på sidorna. Så om du använder den och håller händerna här så kommer du även att få lite fläkt på händerna, vilket är behagligt. Slippa handsvetten. Med fläkten inkopplad så har vi fortfarande tillgång till USB-C här nere och vi har även en 3,5. Men det finns även en USB-C och en 3,5 här på sidan när du använder den i normalt bruk. Men det är väldigt smidigt för gaming att ha dem just här då så att man kan hålla på sidorna utan att ha några kablar i vägen. Men mobilens spelanpassning slutar inte där. Vi har nämligen triggers här uppe också. Det är 2 stycken sensorer som känner av. Och de här triggerserna kan man ställa in hur man vill i spel egentligen. Så om vi hoppar in på Shadowgun här och kikar runt, som för övrigt flyter extremt bra på den här. Den har ju 90 Hz skärm och det här spelet har ju ingen limit på FPSen. Så väldigt, väldigt smooth gameplay. Och grejen med de här air-triggerna är att de då mappas mot spelet. Och det går att ställa in själv. Så om vi kollar air-triggers här då så ser vi att R här uppe, den är mappad precis där avtryckaren för vapnet är. Och L här uppe till vänster är där man byter vapen. Det här går ju alltså att ställa in själv så man kan till exempel dra ner L1 till att vara för att man ska reloada istället. Så det är helt valfritt. Nu ska vi se, jag hoppar in så innan jag dör. Så man spelar som vanligt, men man kan använda dem istället för att till exempel då göra så här. Så man siktar och sen skjuter. Så kan man skjuta medan man siktar. Så det är bara att trycka in den då. Den har en taktil feedback. Som ni ser. Och så ska jag ladda om, ser du på vänster. Så redan här då så ser man en enorm skillnad egentligen i hur man spelar de här mobilspelen. Sen kanske man ändå inte får bäst precision. Men sen kanske det finns ännu bättre grejer för att få ännu mer precision i spelen. Och det är det vi ska komma till nu. Det finns nämligen lite fler tillbehör. Och då kommer vi till det andra tillbehöret som heter GameVise. Det här ingår inte som standard, men ingår just nu om man förbokar den. Den här är precis som samma sätt att man då mappar skärmen, men här har vi då många fler grejer som kan mappas. Så om vi hoppar in här och kollar på Key Mapping så ser vi då att vi har till exempel vänsterspaken. Det är på samma ställe som vi då hade som vi styrde med när vi gick. Så har vi även R1 och R2. Vi har egentligen alla knappar här som man då, så trycker man på Y så
som vi gjorde där. Så kan man då flytta runt den och sätta den vart man vill ha. Så till exempel om Y ska vara hoppa, säger vi. Då kan man bara sätta den själv. Så det är bara att leka runt själv som man får. Och grejen med den här då, det är att man får en helt annan precision i siktet framförallt. Och att man kan då spela ungefär som man spelar på en Switch eller någon annan bärbar spelmaskin. Där man har skärmen i mitten och så har man då kontrollen i styrspakar på sidorna. Och just i det här spelet, Shadowgun Legends, så har det fullt stöd. Men även i spel då som kanske inte har inbyggt stöd än så går det ändå att mappa vissa grejer. Så vi får egentligen testa det fram. Vi kan även visa i PUBG. Så även här i PUBG har vi ju ganska bra med försprång mot alla andra som behöver styra med händerna. Som vi bara kan styra så här och skjuta. Fast nu har vi ju inget skjutvapen ändå. Det här är ju fortfarande innan matchen har börjat. Jag kommer inte spela ett helt game av det här. Du kan även kasta granater och sånt. Så även i PUBG så finns det gott om mappning redan. Men det här är ju fortfarande i beta. Vi spelar in den här videon, det är väl ett par veckor kvar nu innan mobilen har release. Så antagligen kommer det komma flera lösningar för de här grejerna framöver. Och GameWise-tillbehöret kopplas in med USB-C på sidan. Och det har också lite spänst i själva kopplingen. Så att man då tar in mobilen så här. Kan fästa åt på ena sidan först. Och sen så drar man ut den och så kommer man då och möter in den. Så kopplar den på automatiskt. Och sen så går den också att vika ihop. Så om du vill bära med dig någonstans så är den smidig att ha med sig. Och hoppar vi över till nästa tillbehör så är det här TwinView. Vilken tror ni är mobilen och inte? Övre är mobilen. Man kopplar alltså in mobilen här uppe så har man en extra skärm här nere. Och den här precis som den andra skärmen. Det enda är då att mobilen driver båda skärmarna. Den är ju framförallt tänkt till de som till exempel streamar mobila spel så man kan ha igång en stream samtidigt. Så här nere då spelar jag PUBG Mobile och på ovan skärmen så är jag igång Twitch och kollar på ett bättre spel. TwinView-dockan fungerar även som ett batteri och kan även ladda din mobil samtidigt som du använder den. Och när man kör så här då så funkar den som mobilen gör i vanliga fall, alltså att man har själva touchen här. Men vi har även de här två på baksidan. Samt att vi även har USB-C och en SD-kortsläsare här bak. Viktigt att komma ihåg med den här det är att den här är lös om man inte låser den. Så lås alltid den ifall mobilen ska sitta kvar. Vi har även volymkontroll här på utsidan. Och sen så har vi även en 3,5 här. Och som ni ser så är den ju ganska lik till exempel en Nintendo DS i upplägget då. En bärbar spelmaskin med dubbla skärmar. Men som du bara kan ta ut mobilen igen ifrån. Och vad vi förstått så ska det även komma spel där man utnyttjar båda skärmarna. Så att man alltså har själva grafiken här uppe och touchen här nere. Så att man aldrig får fingrarna i vägen av det man spelar. Vi hade lite ont om tid så vi hann inte leta efter sådana spel mer noggrant. Men har du tips på sådana så får du gärna lägga det i kommentarsfältet. Det ingår en USB-C till C-kabel och en USB-C-adapter som är på hela 30 watt. Detta är ju dels då för att mobilen i sig är överklockad och har lite högre effektåtgång. Men även för att man då ska kunna använda samma adapter till de tillbehören. Men ROG Phone är inte bara om handhållen gaming utan också om stationär. Och det är då de andra tillbehören kommer in i leken. Vi har en WiGig-brygga som gör att vi kan skicka över ljud och bild trådlöst ifrån mobilen. Alltså att vi streamar det vi spelar direkt på en TV till exempel. Denna kör över HDMI och vi kommer visa hur den funkar alldeles strax. Sedan så har vi även en docka. Men för dig som vill fuska på riktigt så har vi även en desktop-docka som är gjord för att koppla in till exempel till en datorskärm, en gamingskärm. Genom denna så kan vi använda mus och tangentbord, vilket vi ska ta och visa nu. Och med den här dockan så får vi alltså tillgång till mus och tangentbord och då gäller samma grej då att man mappar. Så här säger vi att WASD är precis samma som att trycka här på skärmen. Samma här borta så har vi till exempel att vi skjuter på vänster, vi hoppar på höger. Så det ställer man in själv. Det är begränsat just nu, det är fortfarande i beta så vi har inte hela tangentbordet eller så. Men trots det så är det ganska enkelt att dominera. Det är nästan som man skäms när man spelar med mus och tangentbord på mobilen. För man får en helt annan precision såklart. Och får ändå säga att responstiden känns bra. Den här deskdockan går även att använda som en vanlig dockningsstation. Så du kan alltså välja att använda den för mobilen eller för datorn. Ja, som ni såg så är jag ju bäst på det här spelet. Jag har ingenting med kontrollerna att göra. Där lyckades jag skjuta en till. Så är det ju bara. Hade det varit med touch så hade det varit lika bra. Här kanske man skulle haft en sniper. En riktig, där var en snubbe. What? De hade sniper.
Nu hade jag ju lite otur här och stötte på en annan som också körde med mus tangentbord. Men mot alla andra så skäms man nästan lite för att man har lite bättre precision kanske. Lite marginellt bättre. Nej, men väldigt spännande lösning som hittills i alla fall har funkat väldigt bra. Får se med mappingen, det är som sagt i beta och kommer antagligen bara bli bättre. Men redan nu så kan du fuska det till lite resultat. Och tar vi en närmare titt på själva dockan så kopplas den alltså här lutande som ni såg i det tidigare klippet. Vi har också en knapp här för PC Mobil. Här bak så har vi mikrofon och hörlursutgång som är kombinerad med SPDIF. Vi har en HDMI, en DP, nätverksport, 4 stycken USB 3.0 samt så har vi USB-C och det är samma laddare som det är för mobilen så man använder den adaptern hit då. Och på sidan här så kan du koppla in källor via DP eller USB. Sen så har vi även en SD-kortsläsare. Men behöver du inte extra funktionaliteten i desktop-dockan så finns det även Professional Dock som är en mycket enklare variant. Även den har nätverk. Har USB-C för strömmen, men även en pass-through ser det ut som. Samt att den har dubbla USB 3.0 som man kan använda mus tangentbord med. Så kan du koppla den till exempel till tvn eller till en skärm genom HDMI. Men för dig som vill gamea med själva mobilen på en tv eller en skärm så har vi då den här WiGig-bryggan. Så den tänkte vi ta och testa nu direkt. Ja, så nu sitter vi här i soffan med vår WiGig-brygga här uppe. WiGig är ju ett ganska påkostat protokoll som då Intel har utvecklat. HTC använder den till exempel till wireless-adaptern. Den har låg latens och hög bandbredd, vilket är varför den då används i gamingprodukter. Som ni ser så speglar den helt enkelt bara mobilen som standard. Så det är bara att koppla på WiGig och det är precis här då. Det är som att ha wifi på, så det är bara att trycka av eller på. Men nu så tänkte vi ta och gamea lite med den och så känna efter hur det funkar. Ja, så det är precis som att spela på mobilen fast man ser det ju där uppe i fullskärm. Som ni ser är ju upplösningen lite annorlunda än vad 4K-skärmen här har så vi får inte samma bildförhållande. Skärmen på mobilen har ju 90 Hz medan skärmen vi har på väggen här endast har 60. Och därför tvingas ju även uppdateringsfrekvensen här på mobilen ner. Och när man kan kika runt nu i fullskärm så börjar man förstå att processorerna i mobilerna har börjat bli ganska kraftfulla. Alltså. Det är lite skillnad från vad det var för ett par år sedan. En annan växte ju upp med att välja mellan mono eller polyfoniska ringsignaler. Och, ja, vi är lite förbi det stadiet nu. Så det här är väl ett grymt sätt för dig som vill visa upp för dina polare hur bra du är på PUBG på mobilen. Så är det bara att ta och spegla upp på skärmen då. Och som ni ser så kör vi ju med GameVice-tillbehöret och det har vuxit på oss. Det är ju inte samma precision som till exempel en Nintendo Switch eller Xbox eller PS4 på grund av att den använder mapping då. Så det är inte en digital signal som säger till den exakt vad den ska göra. Utan den simulerar ju en touch. Men den är ju natt och dag jämfört med att använda bara skärmen rakt upp och ner. Så är du ute efter lite mer seriös mobilgaming så känns det verkligen som ett klockrent verktyg för det. Som ni ser är jag ju uppenbarligen bäst på PUBG. Det här är ju ändå andra gången jag spelade. Det fanns ändå svårt när de är på långt håll. Jag tar och springer lite närmare. Jag måste ändå... Fan också! Nej, mamma, det går fortfarande inte att pausa online-spel. De har inte patchat det sedan vi pratade sist. Nej. Ja, vi ses sen. Ja, det var ROG Phone. Väldigt spännande spelmobil. Själva mobilen i sig känns ju som en riktig flaggskeppsmobil. Framifrån ser den ut som en ganska vanlig mobil, men på baksidan och framförallt insidan så är det helt annat. Men det är ju tillbehören som verkligen lyfter den. Som sagt så ingår ju den här fläkten från början så att man kan hålla högre prestanda i spel. Men framförallt den här GameVicen skulle jag säga är A och O för att få en riktigt bra gamingupplevelse med den här. Här förändrar ju helt och hållet hur man spelar med mobilen. Så jag tippar på att man säkert kommer se en sån här på tåget eller i baksätet någon gång när någon är på roadtrip. Sen så har vi även TwinView-dockan för den som till exempel streamar. Och så har vi de två stationära för dig som vill fuska och för dig som vill sitta och spela ifrån tvn. Jag måste ändå säga att väldigt spännande utveckling. Man tycker vad man vill om mobil gaming, men det här är oavsett ett väldigt stort steg framåt för mobil gaming. Jag måste ändå ge Asus ROG lite kudos för de verkligen ansträngt sig och gjort ett helt ekosystem för gaming här. Det jag framförallt då tycker om den här GameVicen. Tyvärr är det här ett pressexemplar som vi bara fick låna ett par dagar så vi hinner
inte göra någon mer content på den utan nu ska den vidare. Och trots att det är ett pressexemplar med bara beta-versioner så funkar det bra hittills och det kommer nog bara bli ännu bättre. Så tror du att mobil gaming är framtiden så är det här definitivt något du bör kika på. Du hittar länk till både mobilen och alla tillbehör nedan. Jag är Johan på Inet och jag kan inte pausa online-spel, men vi ses nästa video. Hej då!